Nu har det blivit dags att skicka ut enkäten till medarbetarna. Om ni inte redan har gjort det så skaffar ni ett konto på prevent.se. Sen kan ni skapa en länk till enkäten genom att fylla i namnet på arbetsgruppen och ange en sista svarsdag. 2 veckor brukar vara tillräckligt för att alla ska hinna med. Om ni ska skapa enkäter för flera olika avdelningar, var noga när ni döper dem så att de inte blandas ihop. Länken till enkäten hittar ni på Mina sidor. Ni kopierar den och skickar ut till medarbetarna via mail, chatt, sms eller annat forum. Det finns också en e-postmall som innehåller både enkätlänken och det svarsdatum som ni angav när enkäten skapades. Deltagarna kan besvara enkäten på dator, surfplatta eller mobil. När minst 6 personer svarat dyker ett resultat upp på Mina sidor. Om arbetsgruppen är mindre än så och ni ändå vill arbeta med enkäten är det möjligt att diskutera frågorna tillsammans på ett möte. Det är möjligt att slå samman flera enkäter och få ett gemensamt resultat för hela arbetsplatsen. Mer information om sammanslagning av enkäter hittar ni på Mina sidor. När resultatet är klart så är det dags att gå igenom resultatet med medarbetarna och komma fram till lämpliga åtgärder.